Hallå mina vänner, jag sa att det är fett bra med er. För mig är det sjukt bra och idag är det dags för GTA. Och jag är lite osäker på vad som har hänt. Jag vet inte ifall ni har missat det, men det är legit ett krig i GTA just nu mellan gröna aliens och lila aliens. Och jag vet inte riktigt vad jag snackar om, det låter som jag bara sitter och snackar goja. Men det är legit ett krig i GTA just nu. Jag har missat allt, det har pågått i typ 1-2 veckor. Och det vet jag har ingen aning vart det börjar från. Bara helt plötsligt så börjar jag se en massa videos överallt. Där typ så här gröna aliens bara så här gangar upp och typ hoppar på lila aliens och bara springer runt och kaosar i GTA. Jag tänker att vi idag ska gå in. Vi ska välja en sida som vi redan har valt för typ hur länge sedan som helst. Vi har alltid varit på ett lag, alltså. Ni vet hur det funkar. Men vi ska hoppa in i GTA då och bara se vad det som händer. Jag är jätteförvirrad och förhoppningsvis idag så kommer det bli lite klarare efter dagens avsnitt. Alltså. Som alltid, ifall ni vill, för att ta och droppa en like och framförallt också glöm inte följa mig på Instagram ifall ni inte följer mig där redan. L22Pix heter jag, eller kanske på andra sidan. Här kanske notisen kommer upp. L22Pix heter jag i alla fall på Insta. Och vi är inne i GTA alltså. Det är kaos, jag bara hör sin polishelikopter där framme. Passiv mode, just hoppa in i passiv mode. Sen en polishelikopter där framme, sen en tank som kör runt. En polis här. Men som jag sa, det är lila mot gröna. Man får välja ett lag och sen välja det. Va? Ni fattar vad jag menar. Ni kanske undrar, vilket lag är du på? Ja, ni vet exakt vilket lag jag är på. Ni vet exakt, jag har varit på det här laget sen typ 2018 alltså. Det är Green Gang såklart, let's go! Vi har 7 sekunder kvar här för baseballträ alltså. Som jag har fattat, reglerna är simpla. Det är lila mot gröna. Har vi... Nej, vi har en annan gröna. Vi har 2 gröna i lobbyn. Vi har fett många gröna i lobbyn. Det är skitkonstigt. Det är massa gröna aliens överallt. Så vi går lite upp då. Men det är gröna mot lila. Reglerna. Baseballträ. Vart har vi mitt baseballträ? Baseball bat. Let's go. Det är det här. Jag vet inte ifall jag missar något. Jag tror det här är... This is it alltså. This is it. Vi går lite upp då. Vi måste kolla om vi kan hitta någon lila alltså. Vart har vi kartan? Vi har en tank där nere. Ska vi göra det första... Han sitter lite grönjörling, en elektrisk Prius. Vi gör det med första offer då. Det blir tanken. Vi går och rycker ut han ur den och bara baseballträr. To the death alltså. De är framme. Så jag vet inte om de är aliens eller inte. Det är några aliens i lobben, men jag vet inte om de här är det. Okej, vart är tanken? Tanken är under. Okej, vi kör så här. Aliens, de är ändå high tech. De är ändå lite fallskärmar och sånt. Okej, där igen. En brandbil, en tank. Vad är det som händer? Hallå? Ursäkta, jag blir överkörd av polisen. Okej, de verkar inte bry sig så mycket om mig. Kan ni stanna? Grabbar? Vad är det där för polis? Jag var helt mosad. Hallå? Kom tillbaka, jag har ingen bil längre. Jag lämnar där uppe på bron. Kolla folk, the green aliens are supposed to beat people to death with bats, not snipers. Det är verkligen aliens, alla de folk snackar om det i chatten. Men hur många vi har? 3-5 stycken aliens i den här lobbyn, inklusive mig. Alltså man är borta från GTA en vecka och kommer tillbaka till det alienkrig liksom. Varför? Hur började det här? Vad är det som är... Kan du hoppa ut ur tanken, my man? Hoppa ut ur tanken, my man? Vi vevan! Let's go! Vår första... Han gömmer sig där inne! Kan vi ta tanken eller? Vart är han? Hello? Nu hoppar vi. Jag blev... No joke. Rafox. Min facecam täcker. Men Rafox på kartan. Leta efter honom. Han är lila alltså. Han är lila. Rafox. Ser ni honom någonstans? Vi har en lila dude i gamet alltså. Nej, han är inte här. Han gömmer sig. Han kan vara vart som helst alltså. Han kan legit vara vart som helst. Det där är creepy. Håll utkik, okej. Vi har en lila dude någonstans. Han är en lila dude på fri fot, okej. Okay? Nej, det är min gamla bil. Ja, what's up, Bettan? Vi gör så här. Vi behöver en alienbil alltså. Så att folk vet direkt vilket gäng vi tillhör, right? Vi behöver skaffa en bra så här alienbil. Det är GTA. Allting i det här spelet är typ aliens. Det finns flygande motorcyklar, alienvapen. Det här är ultimata spelet. Jag gillar att det har blivit så. Så här, back in the days när jag var liten, då var det så här GTA San Andreas. Det var så här Grove Street. Det var så här Balas gängen och sånt. Nu är det liksom aliens och flygande motorcyklar. Wow, vad hände med GTA? Är det någon som vet vad som hände? Vart kom den här trenden ifrån med alien fighten? Och varför är det just baseballträ som är det enda man får använda? Och varför ser vi ut så här?
Ni får droppa en kommentar där nere vilket lag det är på. Är ni lila eller ni gröna? Det finns bara ett lag som är rätt, all right? Men droppa en kommentar där nere vilket lag det är på. Kör den här. Det här är en fet alienbil. Det här blir en riktigt fet alienbil. En Ford Raptor, en maxad Ford Raptor. Erkänn, vi får plats med många aliens den här också. Okej. Kan man skaffa UFO? Har de släppt en UFO DLC än eller? Det är vad jag väntar på alltså. Casino Heist, UFO DLC. Yeah boy, let's go. Okej, let's go. Ut och jaga. Vi har som sagt en... Kan jag markera honom på kartan eller? Quick GPS, kan man göra så? Förut kan vi markera människor på kartan. Jag vet inte om man fortfarande kan det. Det var ju riktigt highlight player. Vänta, Rafox. Det är han som är lila. Rafox, där. Waypoint. Jag har en waypoint på honom. Jag har en waypoint på lila alienen. Han gömmer sig. Han är borta. Makes sense alltså. Han är ju borta vid militärbasen. Han har flytt från militärbasen. Med en grön alien on the loose alltså. Hur skulle en alien modda sin bil? Hur skulle en grön alien modda sin bil alltså? Respray. För kolla, det här är ändå en bra alien crew bil alltså. Fattar ni vad jag menar? För vi stöter på någon till green gang så kan vi plocka upp dem. Vi kan glida runt i den här. Det är bra alltså. Det är bra. Ni vet exakt hur vi ska modda den här bilen alltså. Kan man ha en sån här secondary color? Kan vi få in lite ice white där alltså. Okej. Okay. Sen så lamporna. Kan vi måla om headlights? Finns det gröna? Electric mint green. Det finns gröna lampor. Lime green. Åh ja. 51 000 kostar det här. Rest in peace pengar alltså. Neon. Neon layout. Front, back and sides. 30 lax. Lime green. Det här är skitkonstigt. Är vi redo eller har vi allting? Racks. Vad är det här? Behöver vi ha något? Kan man ha dem här i grönt eller? Nej. Jag tror vi är rätt okej. Okej. Exit arena. Let's go. Vi har vår gröna bil. Vi har vår gröna man. Vi är redo alltså. Upp mot Mount Chiliad. Gå och leta upp. Vi har falukorv. Falukorv glider in här. Alltså. Okej, vi har falukorv här. Kolla bara så att inte han byter gäng. Alltså. Vi får se. Vi är redo med klubban ifall han skulle byta. Jag vet inte, han kanske är lila alltså. Han kanske är lila. Falukorv. Vilket gäng. Jag är redo. Vad är det här? Är det någon joker? Vad är det här för weird? Vilket gang är han alltså? Visa ganget! Svara snabbt! Han skrev grön! Säker? Visa bevis! Man kan inte lita på honom alltså! Visa bevis mannen! Visa bevis! Hur vet vi att han är grön alltså? Han har cowboyhatt på sig. Han kan vara knäpp! Han skriver, ta mina pengar! Okej, tack! Pimpade precis vår bil alltså. Behövs. Vi pimpar precis vår bil så jag menar. Hoppa in. Vi ska till klädbutiken. Vi ska värva honom alltså. Ni vet när man kan gå runt så här, snacka. Man kan gå runt och knacka dörr och bara tjena, vill du komma? Vill du join oss? Man kan ringa folk. Eller så springer man fram till dem på stan. Gå fram med ett baseballträ och bara hoppa in i bilen. Det är dags. vi ska värva honom. Vart är närmsta klädbutiken? Så är rakt där framme. Let's go. Han ska en av oss. Det här är så konstigt. Vad är det som har hänt med GTA? Hur blev det så här? Okej, let's go. Han är redo. Han kommer komma ut som en förändrad man efter att han har varit in där. Vad kostar det ens alienkläderna? Alltså, de är svindyr, eller hur? Visst är de det? Vart, när de är bodysuits? Är det här, eller? Nej, det här är något konstigt. De är gamla, va? Det är länge sedan de släppte alienkläderna. Jag har ett avsnitt om alienkläderna. Jag släppte när jag köpte dem förut. Det är 2 år sedan. Det var 2018, liksom. Jag har varit trogen till Green Gang sen start, all right? Det är allt jag säger. Jag har varit trogen till Green Gang sen start. Här. Green Martian bodysuit alltså. Här är Green Gang. 330 000 kostar att vara lila. Det är det jag menar. Green Gang alltså. Inga konstigheter. Kostar fett att vara på lila. Oh, han är grön. Vi har en polare. Let's go. Nice. Let's go in i bilen alltså. In i bilen. Nu kör vi. Nu går vi och letar upp någon. Alltså, nu går vi och letar upp någon, okej? Okay? Han sitter med oss. Det är bästa någonsin. Hur känns det att vara på Green Gang då, alltså? Rätta laget, polan, rätta laget. Let's go! Ändå vackert, alltså. Vi åker runt där med gröna alienbil. Värsta solnedgången bakom. Nej, vem är det här? Nej!
Jag såg han inte! Gandis flip-flop, vart kom han ifrån alltså? Nej, han var off the radar, han är high tech, vilket lag var han ens? Jag såg han inte ens på kartan, jag bara såg en dude. Vilket lag var han på alltså? Vad är det där för gang? Han var sneaky gang, vad är det för skit? Han är tillbaks! Han är tillbaks! Kom då! Kom då! Kom då! Kom då! Ey, man mot man! Alien mot... Jag blev köttad igen alltså. Alien mot alien, de gillade inte det alltså. Någon? Hallå? Varför är det så här? Varför är vi bara random aliens som springer runt på gatan? Kolla, här kommer de igen alltså. Kom då! Jag fick jag nästan! Jag försökte få inslaget. Kom då! Kom då! Åh, oh, man! Falukorv, plocka upp mig mannen! Jag är redo! Let's go! Jag har mitt baseballträ, let's go! Är det någon som kan reglerna till det alien-grejset? Är det fusk att använda en sån här alltså? Är det fusk att köra... Är det fusk att köra med monstertruck och sådär kanoner och grejer? Jag vet inte, jag kan inte reglerna. Han hade en fet monstertruck och sitter två grönjörlingar inne. Hoppas det är tillåtet alltså. Vem är det som håller reglerna förresten? Finns det något så här regel... Kan man kolla... Wow, sorry! Jag bara förstör den här bilens liv alltså! Finns det något regelverk man kan kolla någonstans? Och här har vi en dude alltså. Här har vi riktigt en dude. Nej, han är alien-grej. Han är alien-grej. Kolla, han har... Jag vet inte vilket lag han är. Han står och skriver. Han står och skriver. Vi har läget. Let's go. Ta! Ja! Let's go! Kom igen, snabbt! Kom igen, ta den! Yeah, vår första! Let's go, 500 spänn också! Kan vi ta den? Ingen fara, vi kan fixa! Vi har grejer från vår hemplanet! Och sen har vi också den här, jag hittade den runt hörnet alltså. Den är inte så jätte high tech, men den funkar väldigt bra. Den gör jobbet, ska ni veta. Den gör jobbet riktigt vackert. Den är inte från min hemplanet Zoldar 34, men det funkar riktigt bra alltså. Falukorv, jag gillar att vi har rekrutat honom, han är helt inne, han springer ut och pangar alltså. Let's go. Det är skitbra ju. Kan vi hoppa? Vi hoppar bara, yeah. Okej, det gick inte så bra. Det gick inte alls så bra. Jag försöker ta oss härifrån alltså. Jag droppar lite mino bakom. Oj! Wow, fett coolt. Vi har lite polis där framme. Let's go, hej då! Hörrni, det var faktiskt allt för avsnitt. Det var fett kul. Det var kul att kolla in det alien-kriget alltså. Vi får köra lite mer. Leta upp lite lila nästa avsnitt. Och det var som sagt, droppa en kommentar där nere vilket lag ni är på alltså. Droppa en kommentar. Alla som är med på lila laget, ni bara lämnar typ på crew med en gång alltså. Eller, joina med match. Nej, ni ska få se vad som händer. Nej, det här är lila. Fett soft, jag hoppas att jag haft det jättebra. Så syns vi i nästa avsnitt av GTA. Mer alien kaos alltså. Jag vet inte hur länge alien kaos kommer pågå. Vi får se, jag vill bara kolla in det, det är skitkul. Vi syns nästa avsnitt hörni. Tja då.